Jag blir upprörd. Alltså, det som händer nu är att det kommer en skandal efter den andra. Det är inte första gången man har känt till det här. Vi bilister, vi vill kunna köpa en miljöbil som är värt namnet. Martin Prieto-Bolliö från organisationen Gröna Bilister reagerar starkt på TV4-nyheternas avslöjande. Transportstyrelsen har de senaste 4 åren testat 3 olika nya dieselbilar i miljöklass Euro 5. BMW modell 520 med 2 liters motor, Volkswagen Passat med 2 liters motor och Volvo V70 med 1,6 liters motor. När de kördes på verkliga vägar släppte de ut 10 gånger mer kväveoxid än vad som är tillåtet när bilarna testas i laboratorium. Nej, jag tycker att regeringen och myndigheterna måste jobba. Det här är någonting som man gör inom EU och ställa högre krav. Ta fram nya testmetoder. Du tror att du gör en bra val att köpa en miljöbil. När du väl kör den så drar det mycket mer och sen har den kanske 10 gånger mer utsläpp av kväveoxider. Det är inte bra.